Ja, det var det Verbieflix skid-tv som utgör ett litet reportage här. Jag ser inte så mycket nu när jag filmar, men jag tror att jag filmar klostret vid San Bernard. Vi har varit uppe och käkat lunch. Nu håller alla på och förbereder sig för färden. Så jag tänkte ta lite film här nu när alla kommer ner så vi kan köra en liten stilstudie, men här kommer de. Allra först. Nu ska vi se vem som ligger först. Det får vi ge sig. Den gula är Camilla. Om ni tycker att jag flåsar så beror det på att vi är på hög höjd. Jag ser inte så bra. Men... nu ska vi se vem som kommer först där. Nej, det är inte någon av oss. Det är någon annan. Nu ser vi Camilla i gult. Titta fram. Jo, men detta är ju någon. Vem är det? Monica? Nej, det är Elisabeth. Var det gött? Ja, titta vad fint. Nu ska vi se. Nu får du hjälpa mig med vilka det är här nu som kommer. Här kommer Camilla först. Vi kallar henne för ägget. Och vem har vi sen? Monica i sin nya jacka. Outfit. Hon har varit och tränat lite i Kanada. Ja, det märker vi. För hon har liksom uppgraderat stilen. Och sen kommer Anne. Ni ser själv, det är snögudinnorna in action. Jag ser inte alls vad jag filmar, men jag hoppas att det blir bra. Där kommer Anne. Och sen, vem är det som kommer efter Anne? Är det Lena? Nu ska vi ta på Marie-Louise här. Kommer hon. Tjuhu! Nähä. Nej, det blir nog bara åka ner. Nu kommer de. No fear. Allra först har vi kommer Lena. Tätt följd av Cecilia. Härligt. Alla med nu. Vem är det som kommer där? Nu kommer Mora. Ja, ja. Make her own tracks. Snyggt jobbat. Ja, hon har den här glidastilen. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det gick hårt ju. Hur kändes det? Ah, fantastiskt.